Jeg må ikke anvite til å vite, men det er bare å anvite at Magnus Nådelos gata i Stockholm, because this is a different type of house. It's over here. Of this one. It's a power elevator. It's a very nice elevator. Magnus Nådelos gatan 19. Again, it's a very nice elevator, this one too. Nice floor and nice walls. I like this one. Last one appears to be here.
Kan du åka först då? Va? Åker ni först då? Där. Eller kan jag... Vill du gå på visningen eller? Ja, vad är det? Den är det inte. Den är... Kolla, den är... Prata med den här snubben, han med barnvagnet. Han vet vad den är. Ja. Efter visningen. Är det i morgon? Men William, det är han någonstans. Vänta, vänder du på den där? Nej. Det är 19. Ja. Hur var visningen? Det var en trappa. En trappa upp på tvåan. På den här då? En trappa upp på tvåan. På tvåan? Ja. Ja. Och det är okej. Damn it. I skipped the last elevator. It's over here. That's enough.